För medvetandets behov är att känna igen, att få sällskap, bli känd, bli förstådd. Och i det ursprungliga tillståndet, i det bestående varat, där kan vi vare sig röra oss som delar eller Gud heller inte, alltså om vi tänker det hela som Gud, oss människor som delar, så är det en låst existens, en låst situation som vi inte har perspektiv på, så att vare sig Gud eller vi delar kan ha någon utbyte av detta ursprungliga situationen i det bestående vara. Därför ger ut Gud skapelsen och åstadkommer då via skapelsen dessa själar och kroppar som människan kan gå in i och uppleva, därigenom bokstavligen frigöra sig från den ursprungliga onjutbara tillståndet och leva ett fritt liv med rörelseförmåga. I ursprungliga situationen finns ingen möjlighet att röra oss på, för är vi inlåsta. Går det tänka så? För det kan man bara tänka så, men tänka, jag har ingen svårighet att tänka så. Och om ni har något svårighet, så säg det. Inlåst i en kropp. Då har vare sig hela kroppen utbyte av delarna eller delen av hela kroppen. Och Gud vill bli förstådd lika mycket för helheten. Gud vill bli förstådd av oss delarna, som vi delar får utbyte av vår situation i den ursprungliga varat. Först om vi kan få perspektiv på vår situation och därmed kan förstå den situationen som vi i grunden befinner oss i. Och det perspektivet erbjuder skapelsen. Och perspektiv innebär avstånd och rörelseförmåga. Och på det sättet tjänar naturligtvis skapelsen ändamålet perfekt. Vi upplever det, kan förstå situationen om vi vill ägna oss åt att förstå det. Men om vi bryr sig inte om att förstå det, utan vi går bara utifrån att vi finns till och struntar i hela verkligheten och endast intresserad av vad vi kan ställa till med i den där verkligheten, men att förstå och förhålla sig, det bryr sig inte om, utan uteslutande uppfyllt helt och hållet hur jag ska kunna uttrycka mig i förhållande till den här verkligheten. Uppenbart att då har jag ingen som helst inställning på att förstå, utan då är det, jag vill bli förstådd av de människorna som omkring mig, och därför uttrycker jag mig för dem och kräver av dem och hoppas att de förstår mig. Men på det sättet, med den där desorienterade uttrycket, att man har inte förstått någonting av hela situationen, ändå vill hela tiden uttrycka sig till andra och hela tiden berätta vem jag är och lägga fram sig, och den andra ändå inte begriper. Det är en sisyfosgöra, det kan man hålla på med hur länge som helst, men det leder ingen vart. Och det är vår erfarenhet också. Alla människor anstränger sig att vika ut sig, att ge sig till känna för folk, för man utgår inte ifrån att vi känner varandra. Och ju mer vi beskriver varandra, ju mer vi presenterar oss för andra med det där uttryckssätten, ja, desto mindre blir vi förstådda. Och de som lyckas mest med sitt uttryckssätt, alltså de så kallade kändisar, de är minst förstådda. Är de inte? Eller är de bättre förstådda? Ja, man förstår vad de uttrycker, va? Men man förstår inte de själva som levande väsen inne i den verkligheten som alla finns i, utan man förstår dem som en lösryckt fenomen som håller på att uttrycka en massa saker, och man förstår vad den uttrycker, man fattar allt det där, men till sist och syvende, det är en formell grej som man fattar, inte själva det väsentliga hos den människan. För väsentliga hos människan är i alla fall det som allihopa upplever som behovet av kärlek. Det blir att bli igenkänd. Så att man slipper beskriva sig oavbrutet på nytt och för varje människa på ett annat sätt och olika sätt och hela tiden där.
utan kunna fatta det där att vi känner varandra på grund av att vi har förverkligat den trosfrågan som står längst ner på skylten. Men medvetandet får vi då inte räkna till de kroppsliga förhållandena, utan medvetandet är vår situation i det bestående varat som vi letar oss med det medvetandet till en kropp för att kunna uppleva perspektiv och rörelse och kunna förstå situationen. För dit i den ursprungliga situationen är ingen tillbaka, så är det självklart. Man vill inte tillbaka till en situation där man inte har någon utbyte av. Utan man går in i skapelsen där man har utbyte. Och med hela sitt medvetande går man in i skapelsen. Men sök inte medvetandet i kroppen. Därför hittar inte vetenskapen medvetandet. För det sitter inte i kroppen. Utan det har ett förhållande till kroppen. Och genom kroppen sen har vi förhållande till andra kroppar. Till den längst bort belägna stjärnan på grund av att den når hit genom sitt ljus. Och med de kropparna som vi står i närmare beröring med jordytan. Men vi själva har först en relation till kroppen. Eftersom vi som delar kan naturligtvis inte uttrycka oss i den ursprungliga situationen. Där vi är bara en del av verkligheten, inte hela förvarat. Går det hem? För att kunna uttrycka oss behöver vi ha ett verktyg att uttrycka oss med. Och vi kan inte vända det där verktyget tillbaks på oss och leta efter oss. För vi har gått in i verktyget för att kunna förstå vidare den verklighet som vi lever i. Och inte för att använda verktyget att titta tillbaks på oss och förstå oss själva liksom i en spegel. För det är jag-identitetens problematik. När man identifierar sig med jag-tanken, det grammatikaliska ordet, som alla heter, man lämnar sitt personliga namn som man har förknippat i barndomen med utseendet, och sen tar man det andra jaget tolkat som min egen vilja. Vad ligger i det ordet tolkningen förknippat med jag-tanken som vi inte har någon erfarenhet av? För har ni någon erfarenhet av jag? Ni har en medvetenhet att ni finns till. Men att lämna den medvetenheten och sen lära sig det grammatikaliska ordet jag. Och sen därifrån tycka sen med tänkandet att nu har jag blivit medveten om mig själv sedan jag har lärt mig ordet jag. Tycker ni att det är särskilt förnuftigt? För så vi lär barnen. Och så vi upplever det att genom ordet jag har jag blivit medveten om mig själv. Det är fel. Genom ordet jag har jag skippat min äkta medvetenhet om mig själv. Och därför har alla kulturer haft som sitt största problem att befria människan ifrån låstheten till jag-tanken. Om ni tittar på kulturhistorien bakåt, jag menar den kulturhistorien som befattade sig med livsfrågor, då tänker jag inte på den kulturhistorien som handlar om människans uttrycksmöjligheter. För det kommer i andra hand. Alltså först hur är verkligheten? Förstå hur är verkligheten? Då är det bara att ta emot det som är viktigt. Och behandla det som vi tar emot. Den nästa frågan är att behandla det som vi uttrycker. Och det är musik, konst och dessa saker som människorna har uttryckt under alla årtusenden. Men det är en särskild kulturhistoria som inte hör till den filosofiska kulturhistorien. Utan då behandlar man människornas uttryckssätt. Och det är något annat än att helhetsmedvetenheten, det där allmänna, punkt ett. Där man tar in hela verkligheten alla och behandlar först den frågan, vad är det som vi tar in? För den blir totalt
ihjälslagen med ordet jag. Helt ihjälslagen. Utan då får plötsligt människan sin egen vilja, hur jag-tanken utgår och sen vill uttrycka sig. Och den som jag försöker övertyga att vi måste hålla ihop i det här sammanhanget och centralt försöker stoppa den aspekten i allmän uppfostran och utbildning, att vi indoktrinerar detta ordet jag utan något som helst perspektiv, utan förknippat med den där absoluta frihetens tanke att hela världen angår inte mig, utan jag har så enormt mycket innanför mig som jag ska uttrycka, och jag tar det strunta i.